Jag heter Lisa Sävås och jag har pluggat till psykolog och idag jobbar jag på Psykologpartners i Linköping. Jag jobbar med ganska klassiska terapier, folk som har depression, lider mycket ångest. Så kan jag vara på en skola och göra utredningar på barn. Så kan jag jobba med terapier då man har en fobi, exempelvis för spindlar eller för blod eller för att vara under vatten. Men något av det häftigaste med mitt jobb är när man har jobbat på och haft samtal och pratat och sen går patienten hem och testar det här och gör massa nytt och kommer tillbaka en veckan efter och bara shit, jag klarade av att göra allt det där, det trodde jag aldrig jag skulle kunna.